Jag ska skriva det här som en potens med basen 5. Den här uppgiften kan man lösa på lite olika sätt. Men jag väljer att dela upp den på så sätt att jag undersöker hur kan jag skriva multiplikationen 5 gånger 5 som en potens. Och 5 multiplicerat med 5 det är detsamma som 5 upphöjt till 2. Sen har jag det multiplicerat med 5 upphöjt till 10. Sen finns det en potenslag som jag kan använda som säger att det här kan jag skriva som 5 Upphöjt till exponenten 2 adderat med 10 och det här blir då 5 upphöjt till 12.